kommer först få frågor från åklagaren som sitter där. Och då så får åklagaren inleda. Varsågod. Hej Nathalie. Hej. Jag får inleda med att fråga dig. Vad var din relation till Siri? Vi är barndomsvänner. Hur länge har du känt Siri? Kanske 7-8 år. Så jag var typ 12. Och hur nära var ni? Vi var vänner som umgicks i grupp oftast. Ja. Hur ofta hade ni kontakt? I lite perioder, lite olika. Som var. Och vad är din relation till Ruben Appelblom? Ingen relation alls. Bara att det var Siris. Och hur många gånger hade du träffat Ruben innan du träffade honom? Hur många gånger har jag träffat honom? Ja, sammanlagt hur många gånger har du träffat honom? Kanske 2-3 gånger. Vad känner du till om Ruben och Siris relation? Vad säger du? Vad känner du till om Ruben och Siris relation? Jag känner till kanske det jag själv såg den 15 april och sen vad jag hört från vänner. Mm. Ja, vi kan väl börja med den 15 april. Mm. Kan du berätta vad som hände den dagen? Jag och mina två vänner åkte dit för att hälsa på Siri och hälsa på Noel. Och umgicks med henne bara. Hon hade lagat mat till oss. Så vi var bara där och åt och umgicks hela dagen. Mm. Två av dina vänner sa du. Vilka då? Kajsa och Melanie. Mm. Och vilken tid var det som ni kom till Siri? Runt 1-tiden. Mm. Hur länge var ni där? Från 1 till, jag tror att vi åkte därifrån kanske 5:15, 5:30. Och under den här tiden, vad gjorde ni för någonting förutom att äta? Och umgicks, hur umgicks ni? Vi åt och sen satte vi oss på terrassen. Det var soligt ute, så vi satt oss på terrassen mest och bara satt och snackade. Vilka var det som satt på terrassen? Det var för mestadels jag, Siri och Kajsa. Melanie var mest där inne med Noel. Och hur var Siri när ni var där? När du var där, hur var hon till sinnet? Glad. Väldigt glad över att vi var där och hälsade på. Hur märkte du att hon var glad? Hon var på gott humör. Alla pratade väldigt mycket, skrattade. Hon var bara på bra humör. Vad pratade ni om? Allt möjligt. Mycket om sommaren, vad vi skulle göra och vara en student och resor och ja. Sånt. Vad sa Siri om allt det där? Minns du det? Nej, jag minns inte riktigt allt som sades. Jag vet bara att vi pratade allmänt om sommarplaner. Och... Hade Siri några sommarplaner? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Mm. Och när ni satt där på terrassen... Mm. Pratade ni om några killar? Ja, säkert. Vad pratade ni om när ni pratade om killar? Jag minns... Det enda som jag minns om det var... Typ att Siri inte hade svarat fort nog på Rubens meddelande. Och hon tog upp det. Att... Hon tyckte han var jobbig bara för att han blev typ irriterad att hon inte hade svarat snabbt nog på hennes meddelande.
tyckte hon att det var lite konstigt eftersom hon var med oss och umgicks med oss. Så att inte riktigt med telefonen. Och hur upplevde du Siri när hon berättade det här? Irriterad. Och att kanske varför börja tjafsa om en sån grej. Hon är ju där för att umgås med sina vänner. Inte för att sitta och hålla på med telefonen. Mm. Pratade ni någonting mer om Ruben? Vi frågade mest om liksom, men varför håller han på och tjafsar? Och då sa hon bara nej, men jag vet inte, typ. Att det var, han hade sagt typ, men varför svarar du inte på mitt snapmeddelande om du är inne på telefonen? Och då frågade jag mest, liksom, varför säger han så? Och då sa hon, jag vet inte. Mm. Var det något tillfälle som ni alla fyra tjejerna, vuxna tjejer, satt på terrassen? Ja, Melanie kom ut i vissa stunder och satt sig och pratade med oss eller en rakt paus med Noel sov. Men mestadels var Melanie där inne, men hon kom ut i oss ibland. Mm. Vet du någonting specifikt som ni pratade om just när Melanie satt med er när ni var fyra? Vi började prata lite om Ruben, om just att han hade sagt att typ, men varför svarar du inte? Och då frågade Melanie Siri om Ruben någonsin hade slagit henne. Men då sa hon nej. Mm. Pratade ni om Ruben hade gjort någonting annat just då vid det här tillfället? Mest kanske att han inte hade liksom slagit, alltså något, kanske fysiskt, kanske mest skrikit på henne eller så skrikit i hennes öra eller något sånt där. Pratade ni om det vid det här tillfället? Att Ruben har skrikit i hennes öra? Att Ruben har skrikit på henne men inte riktigt slagit henne. Eller inte slagit henne. Sa Siri det? Mm. Och varför hade Ruben skrikit? Det vet jag inte. Mm. Vet du om när du var där med Siri, om Ruben hade pratade med Siri, om de pratade i telefon någonting? Jag tror att han ringde när han slutade jobbet kanske. Och de pratade då. Jag vet inte riktigt vad de pratade om. Men att de pratade i telefon då. Såg du det här samtalet? Eller var du närvarande när det här samtalet? Inte jag kommer ihåg. Men du sa att du tror att de pratade när han slutade. Mm. Hur vet du det? Att de faktiskt... Jag vet inte om jag var i rummet eller om hon var utanför. Eller... Men jag vet att de pratade i telefon. Du vet att hon pratade i telefon med honom? Vet du vad de sa till varandra? Nej, jag hörde inte samtalet. Hur var hon efter det här samtalet? Som vanligt. Som hon var hela dagen. Hur var hon hela dagen? Glad. Vad åt ni för någonting? Vad åt ni? Pasta. Vem lagade maten? Siri. Åt ni någonting mer än mat? Hon hade bakat brownies när vi kom. Så vi var tvungna att smaka på och så. Hade hon bakat dem för er? Mm. Right.
Pratade ni någonting om deras relation generellt? Utöver det här som du har berättat om nu? Inte vad jag kommer ihåg. Okej, okay, vad hände sen? Menar du? Ja, alltså efter det att ni hade ätit, när ni käkat brownies. Vad hände från det då efter att ni hade ätit till dess att ni åkte hem? Det var då vi satt oss på terrassen och satt med oss där hela dagen. Och sen gick vi in och satt oss på soffan. Ungefär tills att Ruben kom hem från jobbet. Och sen en stund efter det så åkte vi alla hem. Nu, det här är bara en kontrollfråga. När ni åkte hem, levde Siri då? Det vet jag inte. Eller ja, alltså när vi åkte hem så gjorde de det. Ja. Och hur var stämningen mellan... jag ska fråga dig först. Vad hände när Ruben kom hem? Vi satt och lyssnade på musik. Men stängde av tvn när han kom hem. Och... Jag tror bara alla satt och pratade. De pratade mest om typ att de skulle laga middag och han ville vila eller något sånt. Och då kände vi att det var dags för oss att börja åka hemåt. Ni satt och kollade på tv? Vi kollade på en musik, sa du, förlåt. Musik, nu drog jag slutsatsen att det var tv för att jag har fått så mycket information tidigare under. Var det på tvn ni kollade på? Ja, en musikvideo på tv. Okej, musikvideo. Vad var det för musik? Någon gammal svensk hiphop-låt. Vad var det för kön på sångaren? Man. Vad hände sen med musiklyssnandet när Ruben kom? Siri har berättat sen innan att Ruben inte tyckte om att hon lyssnade på sån typ av musik. Och när han kom in genom dörren så bad Siri oss räcka fjärrkontrollen. Och då tänkte vi bara att det var för att hon skulle sänka volymen eller något. Men då stängde hon av hela tvn och jag tror att vi alla reagerade på det. Vad tänkte du då? Konstigt, varför stänga av hela tvn? Du sa att Siri har berättat tidigare. Hon berättade den dagen. Aha, hon berättade den dagen. Vad berättade hon för er den dagen? Vad att han du? Inte gillade när hon lyssnade på sån typ av musik. Varför gjorde han inte det? Det vet jag inte. Undrar också. Vad tyckte Siri om det? Att han inte gillar hennes musiksmak? Jag vet inte riktigt vad hon tyckte om det. Jag kan anta att hon tyckte att det var lite konstigt kanske. Okej, så då stänger hon av tvn. Vet du om Ruben hann se någonting av vad som faktiskt var på tvn innan? Det vet jag inte. Kanske eftersom när man kommer in genom dörren så ser man ju rakt in till tvn. Så mycket möjligt, men... Då sa du att vi reagerade på det. Vilka var det som reagerade på det? Att hon stängde av tvn? Jag vet att jag och Melanie reagerade på det eftersom vi har pratat om det i efterhand. Det var det jag vet. Jag, säkert Kajsa också. Okej. När ni reagerade på det, reagerade ni då när det hände eller har ni reagerat efteråt? Då, när det hände. Då, ja. Och du, hur reagerade du på det? Jag bara tänkte till att varför stängde hon av hela tvn? Typ. Men jag sa ingenting om det. Hur reagerade Melanie på det? Hon sa inte heller någonting. Sa Ruben någonting om det här? Med vad som hade varit på tvn? Nej. Hur var Siri när Ruben kom hem? Hon var samma som hon hade varit hela dagen. Glad. Och vad hände sen när han kom in i lägenheten? Han hälsade på allihopa. Och han satte sig ner typ bredvid och vi alla satt i soffan. Så han satte sig ner bredvid oss och sen satt vi bara och pratade lite. Vad pratade ni om?
Ruben pratade om sitt jobb. Vad sa han? Att han var missnöjd med sitt jobb och att han ville byta jobb. Vilket jobb då? Vet du vilket jobb han syftade på? Hans jobb på skolan. Han jobbade på skolan. Han var missnöjd med det. Mm. Och vet du varför han var missnöjd med det? Inte vad jag kommer ihåg vad han sa om det. Vad sa Siri då i det här samtalet? Hon försökte mest fråga, men vad vill jag istället och hur tänker du? Och liksom var mer engagerad i han. Hur var Ruben mer förutom trött på sitt jobb? Missnöjd med sitt jobb? Jag kände inte honom, men han var normal till beteendet. Liksom. Han bara satt och pratade om det och att han var de som pratade om att de skulle laga middag och att han ville vila. Och... Ville han vila? Mm. Hur var det med Siri? Ville hon vila, Siri? Inte vad jag kommer ihåg. Men det här med att de skulle laga mat, det kommer du ihåg det? Ja, att de skulle äta middag. Hur länge var ni där alla fem samtidigt? Jag tror att vi var där i nästan typ en kvart när han kom hem och sen så åkte vi. Och vad är klockan då ungefär? Klockan är kanske 5:15, 5:30 någon gång där. Du sa här att han var normal, men du känner honom inte så väl. Han var normal när ni var där, Ruben. Hur var han i sinnet? Lugn, normal. Lugn. Hur man ser om han var, ja, om han befann sig i någon form av sinnesstämning? Menar du? Nej, men man kan ju vara... Man kan vara arg, man kan vara trött, man kan vara... Ja, men det finns flera olika sinnesstämningar. Är det någonting... Var han arg? Nej. Var han glad? Alltså, jag vet inte riktigt hur han var, hur han tänkte. Jag vet bara, han var lugn, normal. Han var lugn, normal, okej. Det här är... ett förhör som hölls med dig den 20 april. Mm. Jag förstår att du inte kommer ihåg allting som du sa då. Mm. Men jag läser upp en sak kring Rubens sinnesstämning. Och så ställer jag en fråga. För du har sagt, du har lagt till, förutom normal så har du sagt en sak till. På sidan 119. Fjärde stycket upp, nerifrån. Han var jättenormal och jätteglad när vi var där. Mm. Minns du att du har sagt så? Men kan det i och för sig stämma att det var så du beskrev honom för polisen den 20 april? Stämma. Och skälet till att du inte minns det nu? För att det var länge sedan. Jag kan inte komma ihåg allt. Okej. Under, hur många gånger hade du träffat Siri från det att hon blev mamma? Två gånger. Var det andra gången du träffade henne? Och sen träffade jag henne nästan typ precis innan hon skulle föda. Några veckor innan bara. Vad hade hon för känslor under de här gångerna som du träffade? Vad hade hon för känslor för först sitt kommande barn och sen när han föddes? Hon var glad. När jag träffade på henne innan, några veckor innan, så var hon mest glad. Jag frågade hur det känns och hon var peppad. Och sen var hon väldigt glad också gången jag träffade henne efter. Det är så hon var. Hon var alltid väldigt, väldigt glad. Och i förhållande till
Noel, vad kände hon? Hon var väldigt lycklig. Crime.se. Jag vet att jag blir min mamma. Hur märktes det på henne? Det typ lös om henne. Vad sa du? Det typ lös om henne. Det lyste om henne. Mm. Sen vet jag att du har fått berättat för dig en hel del om Ruben och Siris relation. Av andra personer. Stämmer det? Mm. Men utöver det du har fått berättat för dig från andra personer, är det någonting som du har själv sett kring deras relation som du vill berätta om nu? Jag vet att när vi kom dit den 15 april så satt Siri och kollade på något tv-program. Och sen så satt de och snappade. Och hon tog bara en bild på tvn. Och hon återberättade för oss att Ruben hade skrivit typ till henne. Ja, tyckte du han på tvn var snygg eller? Och sen så var det ju bara det här att han sa, varför svarar du inte? Alltså varför, du är inne på telefonen men du svarar inte. Det var mest det som jag såg. Mm. Jag har inga flera frågor. Fråga från Måsämte. Jag pratade någonting om varför Ruben var sån här, agerade så här mot Siri. Nej, vi pratade inte om varför. Minns du någonting om att ni pratade om självkänsla? Jo, vi pratade om att Siris mamma hade gett honom en bok om typ, hur man får bättre självkänsla. Att han hade inte så bra självkänsla kanske. Men någonting ni pratade om där på? Mm. Fick du en uppfattning hur Siri uppfattade hur han var mot henne? Vad sa du? Eller har du pratat någonting med Siri om hur hon har uppfattat hur Ruben har varit mot henne? Nästa del så kanske att han hade en dålig självkänsla. Och har du en uppfattning om Kajsa och Siris relation? Hur nära var de? De var väldigt nära. De har känt varandra typ hela livet. Tack, inga fler frågor. Någon fråga från advokat Hedda Grösman? Nej, tack. Nej. Från advokat Stare? Nej, tack. Nej. Jag har en kompletterande fråga. Ja, varsågod. Jag undrar om du såg, du har sagt att Siri var glad, lycklig, det lyste om henne, så som jag uppfattade det i alla fall. Och hade hon några fysiska begränsningar den här dagen? Hon hade ett handledsskydd. Mm. För hon hade fått upp vattenfyllda handleder, tror jag, eller vad det var, efter födseln. Så hon hade jätteont i handen. Hade hon på sig det här handledsskyddet du pratade om? Mm. Hade hon det under tiden som ni var där? Ja. Inga fler frågor. Nej. Då är förhöret avslutat.